Sweden Rock Online presenteras av Pistonhead. Hej och välkomna till Sweden Rock Online. Idag är vi i Göteborg. Vi ska hänga med Avatar ett par dagar. De ska proddrepa inför kommande turnéer och festivalsommar. Jag tänker att det här kommer bli riktigt spännande. Fan, det där är häftigt ju. Viktigaste. Kaffe på det. Frukost. Proddrep med Avatar. För oss som är lite oinsatta, vad är ett proddrep egentligen? Ett proddrep är kort för produktionsrep. Och det betyder ganska precis som det låter. Alltså du repar dina låtar men med alla grejer så som du tänkt göra det live. Och det behöver man kanske inte göra om man kör punkig i en källare. Men när det ska blinka och lysa och någon ska ge en grej och lämna från en grej och vi ska göra saker samtidigt och allt sånt där, så då är det bra att göra sånt här. Så alltså det är från teatervärlden, eller om man har kollat på den Michael Jackson-dokumentären This Is It. Det är proddrep. Men gör ni precis allt nu som ni kommer göra sen på turnén? Ja. Mellansnack? Jag typ kommer. Det finns vissa så här grejer man vet att när låten ska börja, vad folk behöver. Vissa mellansnack behöver de veta så här liksom vad jag kommer säga om jag inte säger nu ska vi spela och sånt. Men sen så jag har inte ett manus som går igenom hela gigget ändå. Så det är mer där är det mer man går igenom liksom att nu kommer jag att prata med publiken här och det kommer ta alltså det låtsas man. I want to see you sweat! Och bla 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 bla. Jävlar vad får han alltid från sig med dem då. Hyper! This goes out to all the famous in the world! Here, 5, 2, lost! Och sådär. Men i själva låtarna så kommer jag i alla fall nu känna på alla scenkläder och sminkar och röra mig så mycket jag kan och sånt, för att också det ingår lite i hur mycket man än ute springer eller håller på och tränar, så är det någonting med att vara i scenform, som att man måste köra några gig innan man lär sig andas på scen efter en turné, eller så har jag det i alla fall. Så det här är lite att också få tjuvstarta och känna vad som är en jobbig låt eller en lätt låt, rent för att man hur jag rör mig till dem samtidigt så ska jag sjunga grejerna. John, halvvägs in, hur känns det? Nej men det här känns ganska bra. Det här kommer nog bli fett. Ja, det är ett jävla fint trumpbord du har fått. Tack. Har du varit med och svetsat själv eller? Nej, det har jag inte gjort. Jag har varit med ganska länge faktiskt. Det är traktorfärg på det. Någon jävla... Jag har haft med det här ett tag nu. Ja, det är maffigt. Då är du van att sitta här uppe. Ja. Showen då? Ja. Hur känns det? Du är inblandad i mycket, ser jag. Ja. Du har koll på tidskoder och det mesta. Johannes brukar säga att jag är den mest neurotiska människan han har träffat i hela sitt liv. On a not tydlig högtalare, is there any sound there for... Men just exakt precis nu så fångar du mig på rätt ställe, och just nu så känns det här helt jävla grymt, och det känns som att vi jag har varit jävligt nervös för att vi liksom inte har så mycket tid att repa, och så jag tänkte att det här kanske inte skulle bli så jävla bra, men vi har ju gjort det här förr, så det visar sig att det här blir nog rätt bra. Men är du lite kapellmästare i bandet? Ja. Eller är det bara neurotismen som styr? Nej, men jag är väl lite... Vad ska vi säga då? Lars Ulrik då, eller Steve Harris säger vi. Vi säger jag är lite Steve Harris fast trummis.
Vilken är din viktigaste roll? Betala räkningarna. Och förutom det, en sån här dag liksom? Få folk att inte bara sitta och dricka kaffe hela jävla tiden. Och se till att vi faktiskt kommer någonstans och spelar och repar. Och att det jag är ganska bra på, tror jag. Att samla ihop folk och få dem att släppa sina kaffekoppar. Och... Hur ligger ni till i tidsschema? Ni skulle ju vara färdiga vid 18 idag. Har vi sagt det? Ja. Vem fan har sagt det? Johannes sa det till mig tidigare i veckan. Okej. No fucking way. Nej. Det har jag aldrig varit på. Är vi klara 1 i natt så är jag jävligt nöjd. Ja, det är bra. Idag ska vi liksom köra igenom. Här ligger ju en set. Där så kan alla kan se. Så vi ska ta oss igenom de här idag. Imorgon så ska vi köra igenom från början till slut liksom och bara... Hur mycket utrymme finns det på att ändra det där under turnéns gång sen? Inte mycket. Nej. Vi är ett band som försöker att se ut som att vi improviserar på scenen och försöker att få det att se naturligt ut, men exakt allting ligger on the grid och planerat. Och, alltså det är mycket tidskod, kör lamporna liksom, så att vi har ju klick i öronen och allting är ju liksom inspelat. Trummorna med. Nej. Det är jag inte skämta om, för det tror jag. Det är alltid någon som tror på det. Det finns. Är du tillräckligt tight så är det alltid någon som det tror var att det är mycket inspelat. rykten, jag ska inte nämna, men det var mycket rykten när vi själva var liksom 14 bast om så här, vilka band som hade trackade baskaggar och inte. Jag hör det fortfarande. Ja. Och så här, vilka band man inte får vara med på soundcheck och sånt på grund av att det är... Ja. Jag vill inte nämna namnen, men jag är fett nyfiken på om det stämmer eller inte. Jag har inte fått... det är svenska band. Jag har inte fått möjlighet att se någon soundcheck med dem, så att... Kanske. Du kör lite stående trummor också? Ja, för fan. Hur funkar det? Nej, men det är precis... Varför gör du det? Höger, vänster och så foten på. Varför? För att det är coolt. Ja, bara det. Ja. Nej, men så det ska hända lite grejer. Sättet liksom det. Ja. För du är inte tillräckligt gammal för att vara inspirerad av Ian Hauglands klassiska stående trumsolo. Ja, han har gjort ett stående trumsolo. På Final Countdown-turnén. Bara virvel. Alltså jag älskar ju Ian Haugland. Förutom att han är vänster. Har du inte sett hans virvel stående solo? Nej. Alla i min generation kan sjunga med till det här. Bam, bam, bam. Det blir fan bakläxa på det här. Ja, det blir fan det blir bakläxa på YouTube det i här. natt när du kommer hem. Ja, för fan. Ja. Ja, nej, det blir det nog strax efter den här intervjun. Nej, det har jag inte sett. Nej, jag har något. Ja. Tusen tack. Kör hårt. Tack själva. Så ser vi till att bli klara i tid. Se fram emot Sweden Rock. Det gör vi med. Ja, för fan. Alltså shit, vad kul. Att det är det första hårdrocksbandet som använder svart och rött till grejer. Men ändå liksom. Men fan, den första hårdrocksbandet som har lamellgardiner på scenen. Och det gör mig så jävla nöjd. Jimmy, Ja, hur går det på jobbet idag? jo men fan, det går bra. Vi är på sista dagen av förproduktionen. Så idag ska det sitta som en smäck. Din roll är liksom, du är lite produktionsledare och ljusdesigner och ljustekniker. Ja, Lite chef över det tekniska. ja, det kan man väl säga. Inte så mycket över ljudavdelningen som tur är, men mycket av allt annat. Och det som vi den ser. Ja, precis. Stämmer bra. Vad har varit bökigast med det här bygget? Det jobbigaste har varit våra lamellgardiner som vi använder på den här riggen. Ja. Men det var mest för att allting funkar jättebra med en liten kontroll. Men sen kom vi på att det är ju 5 stycken hål här. Undrar vad de gör inne i motorn då på lamellgardinerna. Så vi insåg att man kanske kan styra det via ljusbordet istället. Och det kunde man. Så det har varit det pilligaste att sitta och, det gjorde vi hela dagen igår i princip. Så nu går de helt automatiskt? Det där kan inte du styra? Jag kan styra det. Och förhoppningsvis så ska allt bara sitta idag. Det får vi se. Någon enstaka miss kommer säkert ske, men nu är allting inne. För det är väldigt mycket så här på och av, väldigt mycket specifika dörrar som ska öppnas. Så. Vems idé var det här med gardinerna? Oj, nu vet jag ta åt mig äran, men jag tror att det var min idé. Jag kommer inte ihåg. Nej. För
alltså det är alltid så här när vi kommer på idéer så kommer jag med någon första design på typ så här, det här känner jag hade varit coolt så här, med de resurserna vi har och lalala. Och sen för vi en ganska tydlig dialog däremellan liksom. Men någonting som vi har haft från början var just gardiner eller öppningar av något slag liksom. Första modellen var liksom såna här öppningar som var tänkt garageport fast inte garageport. Men det här blev ju extremt mycket cleanare och lättare och så. Och det här är ju inte gjort för turnerande. Men ni ska ändå turnera med det? Självklart. Det är som Avatar brukar göra. How are we gonna pack this? I have to think about this for a while. En av kvällarna under den här härliga Göteborgsveckan så drog vi ner till Avenyn i Göteborg. Där hade Avatar biopremiär på sin helt fantastiska film The Band Avatar Makes a Killer Movie. Vi har precis sett den. Jag vet inte när ni kan se den, men när ni kan, kolla in den. Vi är på Hisingen, jag är född i området, tromboner är ju faktiskt metall. Måste jag ju säga. Man måste det. Nu kan vi gå vidare. Ja, jag springer dit med någon vakt och med min trombontekniker. Som varje välrespekterat hårdrocksband naturligtvis har med sig. Där då, trombonbiten, där slås ju det av och sen är vi ju liksom, simmar vi fritt där ett tag. Man upptäckte så här ändringar att vi hade det var en ganska lång serie av idéer för vi ska göra en liten ballonghund sådär liksom. Och sen ska jag spela, så skulle vi ha först lite fritt jam så skulle bygga oss in till spela så som det är på skivan. Jag spelar ju trombon så bra som så här att man säger att jag brukade spela på gymnasiet. Vilket är mer än många, men inte liksom, det är inget man säljer biljetter till. Alla små Spinal Tap-grejer egentligen. Det är alltså allting som Spinal Tap, alla deras idéer var egentligen skitbra om man tänker så. På kongerna eller ha en stor Stonehenge på scen i rätt storlek eller vad det nu är. Allt det där är ju, det är precis det här handlar om. Fast man gör det här inne först och inser så här liksom, och hinner se och känna lite på grejer liksom. Ett annat så här tidigt så här ihopsvetsat scenbygge vi hade alltså det var som en låda på scenen, alltså portar som öppnades. Men då hade man en tanke att den skulle visas först i första låten, så kan jag sjunga första låten när det är stängt. Men det blev så här dumt, gubben i lådan grej och så. Jag visste att det var dåligt. Men vi provar nu och så känner man så. Ja, men det såg helt otroligt Spinal Tap ut. Det kanske blir bättre när det kommer folk. Ja, men precis. Men det ska vara jävligt bra utan folk är väl målsättningen, så vet man att man har det. Sådär, nu är de färdiga här, grabbarna. Grejerna börjar packas ner i casear och vi sätter på lite hjul och rullar ut sakerna i lastbilen. Om ni inte ser Avatar ute i Europa så kommer ni se dem på Sweden Rock i sommar. Ses där, tack för att ni har kollat.